När vi pratar om likformighet när det gäller geometri så pratar vi ofta om två figurer som är likformiga. Till exempel två rektanglar. Vi kallar dem för A, B, C, D, I, F, G, H. Så har varje hörn ett namn. Om de är likformiga. Så har de samma form. Det hör man ju på själva ordet. Och då finns det två villkor. Om de ska vara likformiga enligt den här geometriska betydelsen. Så ska motsvarande vinklar vara lika stora. Det betyder alltså att om vinkeln A måste vara lika stor som vinkeln E. För det är de två som är motsvarande varandra i de här två figurerna. Vinkeln A måste vara lika med vinkeln E. Och vinkeln B måste vara lika med vinkeln F. Och så vidare. Alltså motsvarande vinklar lika stora. Nästa villkor, motsvarande sidor som bas och bas ska ha samma förhållande till varandra. Det här ordet förhållande är ju inte så vanligt så att vi har använt hittills. Med förhållande så menar jag att om basen i den här är dubbelt så stor som basen i den här så måste samma stämma för vänster sida. Då måste vänster sidan här vara dubbelt så stor som vänster sida i den. Samma förhållande. Dubbelt, hälften, en tredjedel, en fjärdedel. Då brukar man formulera på det här sättet att sidan AD ska, som förhåller sig till sidan EH, det är de två som är motsvarande sidor. Det förhållandet ska vara lika med förhållandet mellan DC, basen i första, delat på HG, basen i andra. Så kollar vi ut förhållandet mellan den och den. Ska det bli lika med förhållandet mellan den och den? Det är grunden att det ska fungera så här med längderna. Och det här kan vi använda för att bevisa att någonting är likformigt. Eller så kan vi hitta en okänd sida eller en okänd vinkel. För att få ut någonting när vi vet att de är likformiga. Om vi tar ett exempel med två rektanglar. Vi vet inte om de här är likformiga. Men vi vet att sidan är 10 och 4. Sidan 5 och 3. Vi vet ju inget om vinklarna. Så vi kan inte tala om motsvarande vinklar är lika stora. Men däremot kan vi testa om motsvarande sidor har samma förhållande till varandra. Då ska ju alltså basen här ha samma förhållande till basen här. Som högersidan har till högersidan. Det betyder att 10 delat på 5 ska bli lika med 4 delat på 3. Vi har alltså jämfört stora med lilla, stora med lilla. De två ska bli samma, annars är de inte likformiga. 10 delat på 5 är 2. 4 delat på 3 det är 4 tredjedelar, så det är 1,33 och så vidare. 2 och 1,3. Inte samma sak, inte likformiga. Om vi tar två trianglar. Så.
Om vi säger att den här är sidan 6 och sidan 5. Och den här x och 4. Vi vet att de här är likformiga. Och då vet vi också att om de är det så måste det här förhållandet stämma. Då kan vi genom det räkna ut den här x. Då vill vi ställa upp en sån här uträkning fast med x i för att sen kunna få ut x. För vi vet att x måste förhålla sig till sidan 6. Precis som sidan 4 förhåller sig till sidan 5. Det måste vara samma förhållande mellan vänster och vänster som botten och botten. När vi ska lösa en sån här ekvation så finns det flera sätt. Det finns ett sätt som är väldigt produktivt i väldigt många fler situationer. Och det är något som kallas korsvis multiplikation. Korsvis multiplikation går ut på att man multiplicerar täljare med nämnare. Täljaren på vänster sida med nämnaren på höger sida. Och sen är det lika med nämnaren på vänster sida gånger täljaren på höger sida. Så att vi får i ett kors så här. Och då får vi x gånger 5 är lika med 6 gånger 4. 5x är lika med 24. X är då lika med 24 delat på 5. Och det är då 4,8. Det betyder att den här sidan är 4,8 lång. Så det här sättet, grundsättet att ställa upp ekvationer, måste ni få med er. Att likformighet, det grundar sig i att vi ska ställa upp bråk som motsvarar förhållanden. Bråk är ju ett förhållande. Vi ska ställa upp bråk mellan sidor i olika figurer. Det spelar ingen roll om de är trehörningar, fyrhörningar, femhörningar, sexhörningar. Det spelar absolut ingen roll. Så länge de här två villkoren fungerar så är de fortfarande likformiga.